Hej och välkommen till min matvlogg. Året är 2362 och jag har ingenting emot folk som blev uppfostrade av vargar. Jag har många vänner som blev det. Hej och välkommen till Tobias matvlogg, till morgonkaffet. En ny show om hur det är att leva på, i ödemarken. Fast den går på morgonen istället. Och varje år så har jag med mig en ny gäst. Hej! Min gäst idag heter Lennart. Hej Lennart! Du kommer aldrig vara ensam till den dag du dör. Och sen får du en evighet där du inte existerar. Men vet du vad som också håller dig varm? Jo, en kopp slamvin om atomhöstkvällarna. Jag kommer alltid att stå snett bakom dig precis där du inte ser. Det är ju en klyscha för att det är sant helt enkelt. Jag vet själv att det är inget fel att vara ensam. Lapparna, samerna, de förstod att det där med lappsjuka, det är ingenting fel. Tack Lennart. Ja, det var jättekul att ha dig här på morgonkvisten om man säger så. Och du får lycka till med kärleken och ta en kopp brunt vatten på vägen ut. Det är varmt. Och välkommen tillbaka. Just det, mattips. Krasse!